Ja. Ja, det är så det är. Har du visat pappa? Ja. Vill du gå med Stina? Jo. Stina snäll. Ja. Ja. Men är mormor snäll? Ja. Morfar snäll. Då får du gå under där. Gå under där, hålla upp. Åh, oh. Oh, Stina. Nej, Stina. Här framåt. Hålla det. Inga så. Oj. Trasslar du så. Stina själv. Ja. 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 Kraschar den i munnen? Ja. Ja.